Sök han sig Jesus som barnet i krubben och hörde på marken och vismän på knä med stjärnor som strålar och änglar som sjunger i stämningsfull glädje och budskap om som lider på korset, som sonar för din skyld, som lindrar din nöd. Och har du sett Jesus som står upp av graven, ger hopp om ett nytt liv och säger kanske Jesus som lärare och mäster, en fängende leder, ett stort ideal som gav oss ett nytt bud, ett bud om att dela. Vi andra ska tjäna och icke oss själv. Som sonar för din skyld, som lindrar din nöd. Och har du sett Jesus som står upp av graven, ger hopp om ett nytt liv och säger kanske Jesus som den Gud har sänt oss till hjälp för vår sjukdom och lidelse svär. Och det är vår visshet att Jesus vill höra och svara i rätt tid på bönor vi ber. Men har du sett Jesus som lider på korset, som sonar för din skyld, som lindrar din nöd? Och har du sett Jesus som står upp av graven, ger hopp om ett nytt liv och säger som lider på korset, som sol-